En rykande crazy komedi från gamla Östtysklands dagar med spioner, finkultur, spänning, känslor och allt detta är Top Secret TV2 torsdag. Tor Modén i hög form i TV2. Missa inte alla filmerna. Det börjar med 65an, 66an och jag. Och jag som inte har fått kalvflip en hel vecka. Vi ska uppföra oss anständigt och hederligt. Vi ska jobba. Vi, menar du mig? Mm. Lilla mage, säg inte lilla mage en gång till, jag blir tokig. Jag har ingen liten mage, jag har en stor mage. Och jag vill ha en stor mage för det ryms något in. Och så är det min mage. Namn, paradiset är den bästa namn man kan tänka sig på en sån här sylta, va? Min sylsalat också, säger jag. Det är min sylsalat. Ni tallriken, säger jag. Om ni visste vad det känns skönt att efter en sån här historia känna fast mark under fötterna. Fyra festliga tisdagsmatinéer i TV2. Fyra tisdagar framöver. Den första 65an, 66an och jag, den ser vi nu på tisdag klockan 16.20. Och som en inledning till den här serien så visar vi imorgon en film om skådespelaren Tor Modén. En av den svenska filmhistoriens största personligheter. Han gjorde 87 filmer, 211 grammofoninspelningar, oräkneliga revyroller, reklamfilmer och radioframträdanden. Och allt var inte strålande tider, härliga tider. Han avled endast 52 år gammal år 1950. Filmen om Tor Modén alltså imorgon klockan 18. Tog ni sovmorgon i morse? Nu har ni chansen att se det bästa ur Godmorgon Sverige. Hej! Vem är du? Oskar Olsson heter jag.